du såg han som hoppade över. Ja, jag hörde han. Springer på andra sidan här. Kör du någon mer där borta, eller? Jag tog han i tornet där. Ja, du gjorde det. Vad bra. Och den andra medic dog precis. Du frågar mig hur ni plockar upp det när jag spånar dem. Han hoppar över muren där. Hur går det med hubben? Ja, så där. Snart. Är det mycket fiender? Nej. Yeah, they're spawning in, but we're taking down most of them. Okej. Fan, den där killen ser inte. Han har legat där och skjutit hur länge som helst nu. Det är ingen idé att försöka plocka mig. Han ligger någonstans jävligt bra. Jag ger mig på hubbjäveln då. Gör så. Hörrni, skit i fobben där. Commando vill att vi ska rycka in väst. Väst ifrån West Al-Qadir. Vi gräver radion just nu, ska vi ta den när vi är nu här, eller? Ja, men gör det. Men direkt efter så bara lägg på tempo. Emrap, täcker ni mig? Tack. Bra, ja, tack. Ja, tack. Lau, just respawn and make your way north. Sekunder till. Det är mer bara för att CMD ska se att vi är på väg in, du vet. Han nämnde som fan. Co-stars, break contact and make your way north. Enemy first down. Kommer lodgen hit och plockar upp oss? Eller kommer MRAP'en? Vi kan köra lodgen så kan MRAP'en ligga före och förse oss med trygghet eller vad. Cosars, make yourself north. We're gonna be going on a larger soon. Kör. Vart tänkte du vi skulle bygga här? I Väst Al-Qadir? Ja, vi kör väl typ väst. Ja,
andra sidan floden. Eller på den här sidan av floden. Det där huset kanske? Ja, kanon, jag tänkte föreslå det. Can you secure that move marker? Copy that, we'll check it out. Ja, om det blir inne för er. Snigla. M-rappen in i West Al-Kadir. Taget. Varför i helvete strider han med basket? Okej, pre-launch. Du stannar med mig. Stanna M-rappen. Vänta. Stanna. Backa. Okej. Alla förutom pre-launch hoppar in i lodgen och åker till West Al-Kadir. Ska vi lasta ur lodgen eller? Lodgen är ju lastad, ska vi ta tillbaka? Ja. Nej, bara kör in med lodgen i West Al-Kadir och säkra flaggan. Hoppas man kan köra över ån. Ja då, det går att åka över vattnet här. Ja, det var inte så jävla ljud. Kappade vi nu, Torke? Jajamän, vi kappar. Fint, bra. Fiende i Charlemarker-huset. En död. Huset är säkrat. Tripoden också.
have it, and we hide landing 100 meters in front of us, east. Taking him over, we're over, eller? Landing right now. I'm also gonna do it, I can't pay him up. Jesus Christ, he's quite messed up walking down the sink there. Projecting the cutting. Fucking shit. Yeah, shit. Yeah. Tog du helikoptern? Täck med mig, jag söker det. Ja, vi tog det. Nej, men. Snyggt. Jag blockar. Jag plåstrar om mig själv. Jag gör det. Jag gräver så det bara disablar den här skit. Yeah. Är du jätteskadad eller? Det spelar ingen roll, för jag är crewman ändå. Jag trodde jag var med dig. Det gick bredvid oss här. Nej, han är med mig. Fick ni ner hubben helt eller? Nej, jag håller disabled den bara. Nu är den disabled. Enemy hub is disabled. Du okej, det är du radio eller? Ja. Charlie Marker är hubben, vi behöver hitta radion. Vart vill du ha täckning här då? Jag tog skott söderifrån nu. Okej. Söderifrån. Söderifrån. Charlie, eller? Nej, det är en enemy scout car. Okej. Okay. I spotted E3 coming in. Vi tar enemy scout car på C. It's come along the coast area. I can't know what I am right now. Come here, landing over here as well. Skyttas röst, det verkar som att de kommer från bron. De är i östra byggnaderna. Två nedkämpare, en bounce som håller sig kvar. Är det där bra markerat? Bra marker, bra marker. Scout Khan är kvar, tror jag. Ja, han är där. Ja, det. Ja, vi har 3 AT-killar, så det här löser vi. 3 AT-killar. Shit.
under 40. Ja, känn. Jag gissar att man har radion på andra sidan vatten här kanske. Två skyttar ni kämpade i Österbygden med fina markör på. Det är en alldeles här, den fryser, för han är krypa. Han låg här uppe, det är en till här uppe. Två där. GG. It's very weird, like he just got shot and that's it. Yeah, I befinner sig I en byggnad rakt väster om mig. It's a bit weird. I got shot last time through a wall, I don't know. Jag står och tittar där och vart skjuter, men jag ser ingenting. Jag kommer att plocka upp dig, vänta på röken. It's my kind of more to. I got him. No, I got him. I had like 500 shots on him. Yeah, probably. I think there was only one guy though, so I think we're okay. GG. Yeah. GG. Fan, de gjorde ingenting. Squad 7, I'm so fucking sorry. It's okay. Seriously wanna show you the footage. It's awesome. Show us. Not sure about